Tjena YouTube, välkomna till en het video här på min kanal. I dagens video ska vi ha någonting riktigt roligt som vanligt. Det är så här att Epic Games har skickat ett nytt skin till mig som bara jag har i hela världen. Nej, jag skojar bara. Det är kanske jag och några till. Kanske min bro Nicky30 har väl kanske också det. Och kanske, ja vad vet jag, DiaperPK kanske. Men jag är i alla fall en av dem som har fått detta också tillsammans med ett få uttal andra kreatörer. Och jag ska visa vad detta är för skin nu här i denna videon. Och så ska vi kolla in det och så ska jag spela med det och så ska vi göra massa nice content. Men tumme upp om ni gillar det jag gör och om ni vill supporta mig. Subscribe också på kanalen och använd jättegärna Create Kebab i IT-shoppen om ni vill supporta mig extra mycket. Så hoppar vi in i videon. Ha det fett. Hej. Okej allihopa, då är jag inne i Fortnite och jag ska kolla här i min locker. Och så går vi in här på recent och så går jag högst upp här. Och då ser man ju här att det är ju ingenting. Men vi ska kolla här vad klockan är. Här kan vi se, klockan är alltså 14:59. Så när klockan är 15:00 exakt, då om allting går rätt till så ska jag ha fått ett nytt skin. Ett rare skin som bara jag kommer att ha. Så att 5, 4, 3, 2, 1, 0. Nu går vi in på Fortnite igen. Och vad har vi här inne då? Jo, vi går in på lockern och kollar på recent. Och det har inte hänt någonting. Men det brukar lösa sig om jag restartar. Så ska vi se. Okej, nu håller jag på att starta om. Nu hoppas jag att någonting har rasslat till i min inventory. Annars så är det ju sjukt otur. Okej, in här, gå in på locker. Gå in här och sen gå in på recent. Och okej, ingenting. Men där hände någonting. Där fick vi någon typ av att det uppdaterades. Vi fick, ja, detta här på bilden. Så nu testar vi här igen då. Recent. Det kan lösas genom att gå in i ett game. Okej, det kan ta lite tid detta. Okej, så nu är jag in i ett game. Vi livar detta direkt. Och nu hoppas jag att någonting har hänt. Vi går in i lockern. Kolla i lockern. Och recent. Och där har vi ingenting. Okej, vi har ett problem. Jag tror att jag behöver starta om spelet igen. Fan. Har jag sett fel datum eller? Okej, inne igen. Nej. Jag har fortfarande inte fått något. Alltså, vad är det här? Jag måste in i ett nytt game. Okej, vi livar detta gamet. Alltså nu hoppas jag det har kommit. Kom igen. Come on. Nej. Vad händer? Okej allihopa, vet ni vad? Jag verkar inte ha fått någonting än så länge. Så att jag kommer att låta tiden gå ett tag. Och sen får vi kolla om några minuter igen. Kan ni joina mig nu, Elis och Erik? Okej, nu har jag nu har det alltså gått lite tid här och jag har invitat Elis och Erik. Se om de kan ge mig lite tur med att få det här nya grejen. Tjena. Ja, hej. Tja, tja. Va? Vänta, Elis, hur brukar inte du säga? Ja, men det brukar inte du säga heller. Ja, vi gör om det då. Tjena igen nu, Erik. Tjo. Läget? Ja, det är bra. Jaha. Tjena, Elis. Tjena, mannen. Läget, fan. Ja, det är bra själv då. Ja, men det är fint, fint. Okej, om allting har gått rätt till nu så ska jag ha fått ett rare, super rare skin av Fortnite. Jag har inte kollat där. Det har ju tagit ett tag. Jag kollade fel på tiden, men nu så har ju klockan blivit 4 och nu ska jag ha fått ett skin som ingen annan har. Så ni vet ju inte vad detta är, så jag tänkte att jag ska ta på mig det så ska ni säga era första reaktioner om det, okej? Ja. Är ni redo då? Ja. Ni kollar i lobby nu. Ja. Så vi går in här i recent och så har vi här högst upp Wendell. Kolla nu! Oh my lord. Det där är coolt. Det där är coolt. Varg eller hund typ. Mer vargar. Ja, kan vara coolt. Det där ser ut som ett kebbeskin. Ett kebbeskin. Epic Games har alltså giftat mig ett fett rare skin som ingen annan har. Alltså jag känner igen det där. Alltså det finns typ exakt någon sån i... Har varit ute i itemshop. Och sen ska jag ju fått en backbling med. Och då är ju frågan vilken det är. För de kan ju lägga sig lite vad som helst. Ser det ut som att det är någon ny backbling här? Den kanske, nej. Oh my god, hur ska jag hitta dens backbling då? Vänta nu här, nu måste jag kolla min lilla lista. Nut hatch backbling. Nut. Ja, ah, den är det ju såklart. Wow. Det kommer ut en rabbit som slåss. Kommer det öppnas något hål där nere till höger eller? Nej.
Okej, okay, så jag har alltså fått den. Har jag fått någon pickaxe? Yes, jag ska ha fått en ny pickaxe också. Vi ska in här och kolla. Ja, de är redan där. Swiper strikes. Den lägger vi på. Och sen ska jag ha fått en emote med. Det vill säga squirrel. Vet du vad squirrel betyder? Nej. Ekorre. Ja, där är Elis. Hur kunde inte du veta det här nu, Berik? Fast du sa ju... Jag hörde inte vad du sa. Du uttalade ju fel, så det var inte konstigt. Va? Ja, squirtle. Squirtle? Ja. Jag tittade upp en sak, ja. Nej, squirrel. Nu hittade jag inte den. Vad är min squirrel? Squirrel. Säger man inte squirrel? Båda uttalade fel. Emoten verkar inte ha kommit, men då har jag inte fått den. Men där har vi det i alla fall. Ett rare, fett rare skin från Epic Games. Så nu tänker jag att vi ska in och slakta lite med det. Eller vad säger ni? Ja. Och challengen är att ni måste ge mig alla kills. Ja. Okay. Ni får inte få några kills själva. Ni måste ge mig allting, för jag är en köttätande varg. Men fall vi håller på att dö då? Ja, då får ni inte döda dem. Men då dör vi ju. Ni får vara mina healers. Aha. Eller ska vi tagga dem typ åt dig och sen låter dig få killen? Ja. Jag ska slå kill record som vargen. Okej, jag har vi det alltså. Vargen, a.k.a. hund. Hund eller varg. Nu kommer ju alla grupp på mig här, för att alla ser väl att jag har ett rare skin. Eller? Ja. Alltså, det var ju coolt. Var det inte det? Ja. Ah, någon built-in emote. Det var det som var grejen. Så han hade ingen emote så, utan man får en emote till skinnet. Ska vi hoppa då? Vi vill ha lite action. Anvil. Ja. Vad tycker ni om skinnet allihopa? Skala 1-10. Så det är inget skin man kommer köra med ju. 1. Vadå 1? 8-7. Vadå inte ett skin man kommer köra med? Ja, men du kommer ju köra med det nu typ 2 dagar. Sen kommer du lägga det på hyllan. Nej. Det här kommer vara mitt main skin. Ja, det vill jag se. Det här kommer vara mitt main skin forever. Kolla, bara där. Första killen. Jag är första killen i världen som får ett kill med detta skinnet. Alltså legit. Ja, det är coolt. Är inte det coolt? Ja. Alltså fattar ni hur rare detta är eller? Jag blir en grabb här om du vill döda honom. Han är 2 HP. Ja, jag har lite semi-problem. Erik döda en. Nej, Erik, du har failat challengen. Nej, jag är död. Jag håller på att dö. Jag är död. Erik, har du heals? Här. Alltså de här är ju noobs. Ja, nu går vi hjälper Kebbe då. Okej, okay, nu får ni döda då. Jaha, okej. Okay. Eller ja, Erik har ju redan fuskat. Ja, men... Det är därför du är grief, Erik. Tack. Död. Ja, men jag håller på att dö. Alltså, jag hade ju stendö. Vänta, va? De står där borta någonstans och skjuter en där. Det är 2 pers. Nej, kom igen nu då. Vad är det här för lökskin fokus? Du får ju sätta på dig Vendel. Nej, just det, du har ju inte det. Vad är Vendel för något skin? Det är det skinnet jag har. Aha, vad rolig du var då. Har du inte Vendel? Har Erik problem med att lyda ord då? Ja, Erik, du har blivit lite... Varför? Det är typ jordbävning. Varför är det jordbävning? Du undrar också. Hela marken och allt skakade. Är det något nytt? Men allt skakade. Nu får du skynda det här nu, Berik. Jag har ju ett mission. Jag är ju nollmät, så jag skyndar det. Är det sprickorna i marken? Är det live event? Jag tror också det är något sånt. Jag vill någon teaser inför nästa säsong. Och då är det död här nu. Ja, det var det. Jag ser nollmät. Ja, back to lobby då. Ja, vart landar vi nu då för vi ska action? Alltså, jag behöver lite mer prestation av er. Nej, bro. Du får inte dö så lätt. Du sa ju att du var den som... Alltså, vi får inte döda någon. Hur ska det då gå när... Du avbröt. Du dödade någon ju. Men för att annars hade jag dött. Du var 1000 meter ifrån. Okej, om vi landar tillsammans blir det enklare tror jag. Så om vi landar... Ska vi landa... Ja, vi landar en vill. Vi landar i de husen där. Okej. De tre husen. En vill är det fetaste stället av dem alla. Det är ju där jag var med i ett Star Wars-krig. Ja, det var coolt att se på. Och Leia dog. Varför hör man Erik så jäkla lågt idag? Nej, Padmin. Erik, man har det ju aslågt. Ja, jag tänkte också på det. Jag sänkte min mic, tror jag. Det är jättelågt, hör jag knappt. Nej. Det är sant. Nej. Men chilla, jag höjer snart. Men det är på max. Jag höjer min på Discord, jag ska bara... Alltså jag landar alltid i det här trashhuset, här finns ju ingenting. Alltså detta skinnet har ju typ långa ben. No shit. Vadå no shit? Nice, Elis tar slurps själv. Det gillar vi. Ja. Det gillar vi. Det är teamplay. Ja, men här inne. Här har jag räddat Padme och Leia. Ja, och sen dödar du Padme. Oj, Kevin, din NPC här. Ja. Han är tagged. Döda han. Ja, det är Elise. Du vet hur man gör. Ja, jag kollar på Kevsters videos. Kevster? Ja.
Han gör ju sådana videos. Det är den här. Vad är han då? Menar, när Nimco går och död, eller såhär, taggar folk och så ska han få så många kills. Oj, han är ett OP, Kebbe. Han är ett OP, kom. Är det här, Kebbe? Ja, fy fan, vad lökigt. Nu är det många här. Ja, men de är bottar, det är bara att tala. Ja, det är inga bottar, det är semiproffs. Ja, just det. Kan testa nya pickaxen här när vi ändå är igång. Här på det är till proffs här, Kebbe. Ja, jag nejde han då. Han är vis. Han hoppar in där uppe. Han är över dig. Han är här uppe. Han springer iväg här. Han är här på mig. Ja. Jaha, han chilla. Nej, det kommer fler. Han är död. Det kommer en till. Jag gör ju allt laget. Han är på mig här. Han är cracked. Ja, han är 2 HP. Jag har honom en sekund. Död. Fan, vad bra det går. Vi kanske ska ställa upp i World Cup. Nej. Nej. Nej, chilla nu. Nu ska jag höja min mic här. Vänta, var det alla? Så, är det bättre nu eller? Har ni Erik bättre nu eller? Ja, det är bättre. Jag ska göra emoten nu bara för det. Nej, jag har noll. Kolla, man matar ju till och med ekorren som kommer ut ur backblingen med emoten. Det är fett coolt. Ja, det är fett coolt. Skithögt. Här är ashögt nu, Erik. Ja, men va? Men nu kan jag ju dock sänka själv. Ska jag sänka eller? Nej, jag kan sänka. Här. Ja, sänk du. Ja, brö. Men jag hann ju inte ens dricka den. Vad klagar du på? Jaha, är vi... vad säger ni då om skinnet? Har ni inga mer kommentarer? Jag skulle säga att det är sötaste skinnet jag sett. Ejo. Ja, men det är ju fett gulligt. Alltså såhär ekorren och det är jättegulligt där bak. Är den? Ja. Är det ett gulligt skin bland P12-arna? Nej. Eller det ser så snällt ut fast i en varg. Jag kan ju avslöja en grej för er som vill ha detta skinnet sen när det kommer ut. Så kommer det ut den 9 maj. Vilket är på, vet någon när det är? Tisdag, alltså natten mellan måndag och tisdag. Ja, för på Twitter stod det att den kom ut den 8. Nej, det är spoilers. Ja, men va? Jag vet när den kommer ut. Ja, du vet när det kommer ut, bra. Alltså jag tycker ändå det är lite smexigt. Ja, 2 blå pumps här på någon vill lolla. Oh, jag tar gärna. Ja. Ser du ut som när du har på dig det? Va? Ser detta ut som mig när jag har på mig det, eller vad menas? Nej. Eller det känns som ett kebbeskin bara. Nej, det gör du inte. Inte ett kebbeskin? Ja, men en varg. Ja, men lite kebbeskin är det ju. Kebbe är ju liksom en liksom alfa, som en varg liksom. Ja, precis. Bra där, Elis. Nu ska vi inte ta i här. Var det fjäsk? Nej, det var det inte. Han fjäskar för henne. Nej. Han Elis har blivit inte fjäsk och Nubek har blivit griefer. Eller ja, ännu mer griefer. Gå döda när du inte fick döda. Det är ju vår challenge. Ni ska vara healers. Jag har inte dödat någon, jag har 0 kills. Står det. Nej, förra gamet dödade du en. Ja, men det klipper vi bort. Det minns ingen. Ja, ska vi gå och döda nu eller? Ja, alltså varför kan... Ska du sitta där eller? Ja, eller är du säker på att det där är dött? Men vi är bounty där. Vi behöver ju få en nytt killrekord. Ja, det är ju för sent det här gamet. Nej då. Vi har ju satt och campat hela gamet. Ja, vi har inte campat, vi har ju... Ja. Jag går för det röda lasersvärdet. Kan ni dra dagens gåta kanske? Nej. Ja, jag har den. Ja, Elis, dra en gåta. Ja, så bara plocka upp här, jag har flyttat av här. Vänta. Har du sparat ner gåtor? Ja. Jag har ju inga skämt längre allihopa. Dagens skämt. Det finns inga mer skämt att dra. För att jag har dratt alla skämt som alla skickar in. Så att vi får börja med dagens gåta istället. Säg ditt eget namn bara. Ja, ej. Och nu, när den där gåtan ställs får ni inte googla. Utan ni ska tänka till i hjärnan och låta hjärnnerverna arbeta. Ja, jag ska komma på nu. Säg nu, Alice. Okej, vänta här. Ja, här har vi det. Okej. Vad blir blötare ju mer du torkar? Okej, du googlar ingen nu. Nu ska vi tänka. Jag kommer inte kolla chatten. Kolla inte chatten, Erik. Tvättsvamp eller tvätttrasa? Vänta, vad sa du, Elis? Ja, vänta. Vi tar ett annat. Vänta här. Ja, den här är bra. Vad tänder, men man kan inte äta? Eld. Nej. Vänta. Jag hinner inte ens med. Erik, tyst nu lite. Vad sa du? Vad tänder, men kan inte äta? Vad tänder, men kan inte äta? Ja. Tänder, alltså eld och så. Nej, tänder. Alltså mat. Alltså tänder som man har munnen. Nej, alltså bara tänder. Vad tänder? Jaha, tänder lampa. Nej, vad tänder men kan inte äta. Säger du tänder? Alltså tänder, alltså som du vet tänder som du har i munnen. Men jag sa ju munnen, du sa du nej.
Nej, det är fel. Nej, men alltså, den kan ju äta. Nej, men alltså, jag menar du tänder som tänder i munnen, eller menar du tänder som tänder i lampan, eller tänder som att tända igång en eld? Det är som i munnen. Okej, okay, så vad tänder men man inte kan äta? Ja. Va? Jag fattar inte frågan. Nej, inte jag heller. Alltså, det är en jättekonstig fråga. Nej. Vilken sak har tänder, men man inte kan äta? Men alltså så här, fast man inte kan äta den, eller ja, fast... alltså jag fattar ännu inte. Nej, så kolla. Det är konstigt. Nej, kolla här. Vilken sak har tänder men den saken inte kan äta? Är det en sak eller det får ni lista ut. Vänta, kan den inte äta? Nej, men den har tänder. Snigel? Nej, den kan jag äta. Uh-huh. Jag tror inte ens det är ett djur. Okay. Kan du ge oss en ledtråd, va? Hårartiklar. Sprayflaska. Nej. Hårspray. Nej. Den har inga tänder. Va? Kam! Ja, då har vi det. Där satt den! Nej, soja! Kunde ni det eller? Nej, det där är bullshit. Det är inga tänder. Är det kallas det som är på så här kam? Nej, jag kollade inte chatten. En tandikunder från min kam. Säger man så liksom. Det låter jättekonstigt. Alltså det skulle varit en såg egentligen, va? Alltså en såg har ju tänder och den kan inte äta. Det är också rätt. Nej, då kan man ju säga så här. Du sa ju det såg väldigt konstigt, Elis. Vad tänder kan inte äta? Nej, vad har tänder men kan inte äta? Nej, det var ni som hörde fel. Ni dåliga lyssnare här. Nej. Hej folk, nu är ni med nu då? Ja, nu har vi tramsat för mycket. Han är cracked 120. Ja, då kör vi. Det är folk uppifrån Elot Island, Kebbe, så du vet. Ja. Jag skjuter en gång till, Kebbe, så... Han är cracked 120. Fan, det är Elis. Han drar med svärd. Så någon är ju på mig i... Alltså, är de ovanför att skjuta, eller? Ja, de ja, det är de. Men vad vill ni då? Han är här. Det är Elis Akla Gneid. Ni dödar ju för fan borta. Kebbe, döda han här nu. Han är cracked för mig. Ja, han är i 2P. Jag dödar han då. Det är du som ska döda han. Ja, någon annan snurrar han. Ja, han kommer här på gruset. Eller isen. Haha, grus! Ja, men tis. Den dagen man tror att is är grus. Vad? Ja, men jag sa fel. Alla säger fel. Nej, man kan inte säga fel på grus och snö. Det här är is. Du sa fel också nu. Ah, fan. Elis, du går ut och chugsplashar med dig, men du missar. Ja, men... Det är folk här. Ja, du springer runt som en ny höna. De drar, Kebbe. Ja. Har jag fått killrekorden? På mig. Nej, jag vet, jag ser. Han är i 2P. Ja, låt mig ta den här nubben då. Ja, ta han. Död. Snyggt. Död. Jäklar! Ni ger ju mig killrekord här ju. Jag har ju 29 som killrekord. 8, det kan ju ändå. Aj, nej, det är omöjligt. Det kommer inte kunna gå. Ni får ju vara lite hypotetiska. Ja, okej, det kan gå. Det kan komma lag, det är helt omöjligt. Det kan ju bli reboots och sånt. Det är sant. Alltså, det går ju. Men det går... Ja. Elis, du går inte att döda höns. Ja, men jag vill inte ha några yra hönor i mina matcher. Det är folk här nu, hörni. Ja, jag redan är en i vårt lag. Ja, det vet jag. Alltså, de måste ha nerfat denna. Han är min... Sorry. Alltså, det är... Nej, hjälp. Correct. Bra, Erik. Ja, stackars Elis. Du bara sket i Elis. Men va? Ja, men prioritera mig. Ja, chilla då, chilla. Jag kommer dö i storm. Ja. Nej då. Jo, då måste ni gå för double. Ja. Jag ska bara poppa en sån här fet. Nej, då kommer jag dö. Erik, fort. Men jag healar, chilla. Ja, men jag kommer dö. Ja, kom nu då. Ja. Ja, bra. Ja, men alltså. Hjälper Erik till att reviva här eller står jag själv? Jag är här, chilla. Nice. Nu kör vi. Var gåtan svar på eld eller? Nej, jag vet inte. Nej, vi säger så här. Ingen vet svaret på gåtan. Är det någon på YouTube som ser detta? Kommentera. Ja. Vilket var svaret på den gåtan nu Erik sa? Hörde ni inte gåtan så spola tillbaka lite och lyssna på Eriks levande gåta. Hur visste du den gåtan då? Alltså det låter typ som den har varit med i Robinson eller sånt. Harry är det Gucci? Erik har Gucci. Är folk där? Sitter och healar här? Ja. Jag går runt här med Elis. Jag fattar inte vad han håller på med. Men jag healar 54 shield. Erik, sno inte alla kills nu. Du vet ju hur gärna du vill ha kills, men alltså, kan vi andra få ha lite kul, eller? Åh, han är cracked! Okej, då tar jag inte han. Jag sitter bakom dörren där. 57. Han är cracked! Ta honom då, Kebbe. Ja, han är död. Han är taggad. Han är... Åh, rakt i facet. Vilket jäkla aim. De är här. Han är död. Ska jag med dra en gåta? Nej, men det hinner vi inte. Där har vi en. Han hyllade med slurp precis.
här. Ja, ja, han, vänta, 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 vad är han? Ja, ja, han. Ja, han. Så är han. Bra, bra, bra. Crack 120, 11 fall. Han är ett HP. Don't touch. Don't touch. Så står han där uppe. Ja. Woo! Det är Skybase. Ja. Ja. Vad hela? Alltså, jag är snälla fisken. Vi har inga vapen nu. Han är för... Pickax! Elis, hjälp! Jag hjälper. Ja, pickax! Kom igen nu! Kom igen, Elis! Vart är han? Han skjuter dig, hjälp, Elis! Ta dina vapen! Använd svär! Han har 4 HP! Han har 1 HP! Han har 1 HP! Alltså, va? Varför throwar vi detta? Jag skulle bli den första i världen som fick en win med detta skinnet. Åh, oh, YouTube. Ser ni detta på YouTube? Där har vi alltså det nya skinnet som jag... nya rare-skinnet som jag och är den enda som har. Okej, okay, jag kanske Nicke 30 och... Ja, säg någon annan som kanske har det. Cypher PK. Ja, Cypher PK, ja. Vi är väl de enda, men det kommer ut 9 maj i alla fall. Men det var fett! Tack till Epic Games som skickade det till mig. Och ja, bra jobbat. Har ni något sista ord, Elis? Ja, det var nära att vi tog det. Men ja, vi lät han få vinden helt enkelt. Ja, och jag säger att tumme upp, subscribe och använd gärna CreateCode till Byte-shoppen. Ses vi i nästa video. Ha det fett. Hej!